Idén till Karlmark föddes under min första nattjour som helt nyfärdig läkare. Jag hade blivit kallad till förlossning för att titta på ett sjukt barn. Och när jag står där med den här lilla bebisen så slår det mig hur få beslutsstöd och tester vi faktiskt har utvecklat för just nyfödda barn. I Karlmark sysslar vi med patientnära diagnostik. Det är en miljardmarknad som ökar för varje år. Vårt fokus är att utgå från den lilla patientens medicinska behov och utifrån det ta fram produkter som gör första levnadsveckan smidigare och mer patientsäker. Idag skickar vi de flesta prover till sjukhuslaboratoriet. Det kräver stor blodvolym, tar lång tid och de här labben är inte anpassade för nyfödda barns prover och därför krävs det extra manuellt arbete av de som jobbar på labb. Vi ser också mer hemolys hos nyfödda barn. De röda blodkropparna går sönder, provet går inte att använda, måste slängas och man måste ta om det. Det här skapar naturligtvis väntetider för familj, de som jobbar i sjukvården och bebisen. Karlmarks tester utförs ju där patienten är och du får svar på några minuter, vilket underlättar både vårdkedjan och beslutsprocessen. Och tekniken är egentligen väldigt enkel. Vi har en plastbit med filter som filtrerar blod. Vi har också dränkt in det med en kemi som gör att det du vill mäta i blodet ändrar färg. Det här stoppas sedan in i en avläsare som är som en kamera och där finns det en mjukvara som omvandlar färgen till ett testresultat. Det första som kommer hända är att vi ska ta fram en trippeldiagnostik. Dels så ska vi ta fram tester för bilirubin och glukos. De här är de vanligaste analyserna som man gör på nyfödda barn idag. I tillägg till det så ska vi ta fram ett patientnära test för laktathydrogenas. Laktathydrogenas är ett enzym som stiger när barnet har en syrebrist vid förlossningen. Och det erbjuder därmed ett beslutsstöd för om man behöver sätta in ytterligare behandling eller åtgärder. Hos vart femte barn som föds i världen så finns det behov av i alla fall ett av de här testerna under första levnadsveckan. För oss som bor i utvecklade sjukvårdsländer kommer de här testerna innebära att vi får en smidigare väg för barn och familj och vi underlättar för de som jobbar i sjukvården. I andra mindre utvecklade sjukvårdssystem så kommer den här produkten erbjuda något som inte finns idag. Möjligheten att ställa diagnoser och därmed förhoppningsvis rädda liv. Om vi hela tiden är lyhörda och utgår från det lilla barnets medicinska behov, då kommer det här värmländska företaget att göra en skillnad med sina produkter för barn, familjer och det oberoende av var i världen du råkar födas.